Äntligen är dagen här. Det vi har väntat på. Det jag har väntat på. Det ni alla har väntat på. Som ni ser bakom mig så byggs det för fullt. En fotbollsplan ska bli klar här inom en snar framtid. Jag själv kommer befinna mig här och sparka boll. Och jag vet att många andra kommer befinna sig här. Nu är vi på gång. Kör vi. Snart få konstgräset lagt på asfalten och sen kunna köra här. Det är en fotbollsplan som kommer rymma mycket tänk med local heroes som det kallas. Unga förebilder från området som är oerhört viktiga för planen och den verksamheten som kommer bedrivas där. Och vi hoppas att det kommer bli ett superviktigt inslag här för alla. Det byggs inte bara en fotbollsplan utan det byggs mycket annat här. Ja, det byggs så otroligt mycket mer. Som sagt, jag menar, jag har ju själv gjort den här resan och vuxit upp i det så kallade förorten. Och jag menar, jag önskar ju att jag kanske också har haft de här förutsättningarna som byggs här nu. Mm. Jag menar, jag har ju lyckats ta mig dit jag vill och uppnått mina drömmar. Men jag menar, jag hoppas ju att det är många framtida stjärnor, fotbollsspelare, men framförallt framtida, vad ska jag säga, människor med rätt värderingar kan bildas här. Det är väl lite det som är tanken då. Ja, men det är exakt det. Nu är det en sak att planen faktiskt byggs och det är byggarbetsplats, men sen är det ju det är en långsiktighet i detta med våra samarbetspartner och med framtiden har vi ju ett 10-årsavtal till att inleda med. Alltså det är tänkt att fortsätta och ska underhållas, så det är nu när den står på plats, det är då resan börjar och det är det som blir så häftigt. Tycker du kul med fotboll? Jag tycker om hela fotboll. Nej, jag gör allting nästan. Och jag gillar mest när jag dribblar folk. När du dribblar folket? Ja. Speciellt killarna? Ja. Gör en tunnel? Ja. Det är mitt jobb, fotbollsspelare. Och det är tack vare såna här grejer, som att man är med kompisar och sparkar fotboll, som gör att man håller sig borta från andra saker. Så att jag tror det är viktigt och tror det är helt rätt som du säger. Att man, så att man får ledig tid, att man försöker vara här och träffa kompisarna och ha kul. Ja. Det är väl det handlar om fotboll, va? Ja. Ha kul och göra mycket mål. Ja. Så växte upp, fast jag växte upp i en annan stadsdel. Fast det är liknande ändå. Att det är otroligt viktigt att man har en bra fotbollsplan där man kan sparka boll på kvällarna. Det är väl bättre att man är här och sparkar boll än att man är ute på gatorna och gör kanske lite andra dumma saker, va? Jag tycker det är bättre. Det är det bästa, va? Ja. Zenneck är ju sedan gammalt samarbetspartner med IFK Göteborg. Och när IFK Göteborg tog initiativet till planer för framtiden så var det självklart att vi på Zenneck ville vara med. Den planen som vi bygger med IFK Göteborg här då kommer att ligga längs med skolgården. Så det blir ett mål borta mot Slänten och ett mål här mot basketplanen. Till detta har de även byggt en läktare som kommer passa in väldigt bra här när vi är klara. Vi kommer även sätta belysning på planen så att den går att använda i princip dygnet runt här. Jag heter Ramsa. Jag är 18 år, bor i Biskopsgården. Just nu så är jag ledare, tränare för tjejerna i öppen verksamhet i Sjumilahallen, driven av IFK. Det är väldigt talangfulla tjejer i olika åldrar. Vi är allt från 9 år till 13 år som brukar komma. När de delar den här gemensamma drömmen att bli fotbollsspelare och idrotten
Och idrott i sig har ju en jättestor gemenskap. Så jag tror att det drar till sig många barn när de får utöva det de verkligen gillar. Så absolut, det skapar en gemenskap. Då är vi på fotbollsplanen just nu. Och här bakom mig så kommer det finnas målet. Kommer vara här. Och gräsmattan som inte finns här nu ännu. Men snart. Och så har vi då läktarna på vår högra sida här. Där jag tror att det kommer finnas jättemycket publik, många föräldrar och mycket barn som kommer sitta och kolla på när kanske äldre spelar eller när de själva spelar. Och många turneringar, många kupper. Det kommer alltså vara mycket liv här. Och sen här utåt då så kommer det finnas det andra stora målet. Och jag hoppas då att det kommer vara som jag säger, mycket barn, mycket familjer som sitter här på läktarna och deltar av den här fina utsikten. Och just de här lokala förebilderna som man vet är förebilder och där man kan få någon att se upp till och ta efter i sunda värderingar, bygga sin självkänsla i takt med någon som finns här. Ja, men det är viktigt att få med ledare som känner till området. Precis. Och som kan jobba med barnen. Ja. Det skapar också en väldigt stabil känsla i barnet, eller hos barnet. Där de kan känna sig trygga och komma fram och kanske prata och dela med sig om någonting, om det är någonting som står fel eller så. Ja. Så det är verkligen kul att få samarbeta med Cruyff också. Ja. Och få vara med och delta i denna växten. Det ska bli jättekul. Cruyff har ju dels Local Heroes och sen så coachutbildning där de viktiga är de 14. Johan Cruyff då hade nummer 14 och sen brann han för det här kring solidaritet och att alla skulle kunna vara med och spela. Så det är också en viktig del med tillgängligheten in på den här planen. Precis. Att alla ska kunna vara med och känna sig delaktiga på något sätt. Vilket är IFK i samhällets mål också. Absolut. Om man ändå har haft det här själv när man växte upp. Så jag kan se det själv framför mig. Om 2-3 år. Man har en stor turnering här. Just på den här planen. Föräldrar, vänner som står utanför och hejar på sina barn eller sina kompisar eller släktingar eller vad det än är. Någon musikanläggning där kanske i hörnet. Någon spelar lite sjömusik. Doften från... inte kanske härifrån, men doften från grillad tomat som kanske görs ifrån höghusen bakom mig eller från folk som är lite utanför fotbollsplan. Man önskar man kunde spola tillbaka tiden och vara barn själv med tanke på hur det kommer se ut och vilka förutsättningar som kommer finnas här. Stjärnor kommer byggas på de här planerna och just på den här planen här hoppas jag på att man får se en blivande Zlatan eller en blivande smedbedrarens här. Det här blir fantastiskt. Det här blir fantastiskt när det blir klart.